Nej, absolut inte. Jaha, är det igen så här rökigt när du åker omkring i din bil? Ja, det här var väl kanske lite extremt, men det är sånt som händer ibland. Det här är riktigt värsting. Vad är det för märke? Snabelgalf. Du kallar den så, va? Det är en svensk-tysk union mellan Saab E4 och Volkswagen Golf. Är du själv förvånad att du kan åka omkring med sån här bil? Både ja och nej. Jag är förvånad över att den inte väcker mer upprörda känslor hos bilprovningen. Men å andra sidan så är den ju helt schysst enligt alla regler. Den uppfyller precis alla krav. Den är besiktad utan anmärkning också ett flertal gånger. Oh ja. Och den har fått sina anmärkningar ibland också. Hur många mil har du kört med? Jag har kört ungefär 7000 mil. Och det är ingen plöjbil utan det är din bruksbil så att säga. Oh ja, den bor mellan Uppsala och Stockholm i stort sett dagligen. Snabelgalf var namnet, en värsting bland de värsta. Kanske tittarnas egen favorit, vad vet jag. Här kan man verkligen prata om bilutveckling och det ser man ju också mycket av här på bilsalongen idag. Ja. Är inte du som är Carl Engman?